Hejsan allihopa! Välkomna tillbaka till en ny video. Om ni undrar om jag är trött så är jag trött. För jag är sovtrött. Jag ska snart gå och lägga mig. I denna videon ska jag visa något jag köpte för några timmar sedan på Partaj. En ny tröja! Vad tycker ni? Tycker den är snygg? Känner ni igen den här karaktären får ni kommentera. Det är från Nightmare Dream. Så här, mardrömmen innan Nightmare Halloween Dream to Christmas. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag heter, men ni känner igen den här karaktären. Wow. Snyggt tröja. Ja, älskar den. Köpte den på Partaj här i Växjö. Ja. Så var det. Härligt. Ska jag snart gå lägga mig. Så har jag nyklippt hår också. Och nyraka. Jag ville fixa till, men jag känner att det var lättare att ta bort allt. Ja. Jag är inte van att vara nyrakad eller nyklippt. Jag är så van vid långt hår och mycket skägg och mustasch. Ja. Ja, nu är jag så rött. Snart ska jag gå och lägga mig och sova. Ja. Och så precis ätit müsli och druckit. Och så druckit mjölk. Jag ätit müsli och gjort med müsli. Ja. Och sen har druckit mjölk i min fikakopp. Och så ska jag gå och borsta tänderna. Och kanske titta lite på YouTube under tiden. Ja. Och sen tog jag mina glasögon också det. Så att de blir rena. Ja. Så man, när man vaknar upp dagen imorgon så slipper man torka glasen på morgonen. För det känner jag att jag inte pallar. Nej. Jag vill då för att tacka för er som har tittat på den här videon. Att jag visar min nya tröja. Snygg. Då säger jag gilla. Och kommentera. Prenumerera. Släpper in från att dela. Så missar ni alla ni säger. Glöm inte bort att det är bäst. Kommentera. Dela och allt. Så hörs i nästa video. Hej då.